Hej! Jag köpte för några månader sedan en så kallad airfryer, alltså en fritös som använder lite mindre olja. Det blev både en besvikelse och en del saker var helt okej. Besvikelsen ligger i manualen och jag ska nu gå igenom vad jag har lärt mig och hur jag ser på det hela. Och det här är den manualen som man får med sig när man köper den här produkten. Här är då själva fritösen i frågan och handtaget sitter längst ner där. Man ska kunna ta ut kärlet och göra rent och inte minst fylla på med mat. Det ser ut så här. Och här ligger ett uttag på skaller som man ska hälla maten i. Och man ska tänka på då att man ska använda en mjuk svamp. En sån här när man gör rent det. Inte den ytan och inte diskposter. Och jag skjuter tillbaka den här i. Så. Om jag nu ska börja med själva manualen. När man öppnar upp den så här så ser man att det är på flera språk. Det går att zooma ut. Så ja. Och kontrollpanel, display. Här ser man den. Sätter man på den så får man standby-läge så ser det ut så här. Och här är några inledande instruktioner med varningstexter. Här är instruktioner för hur man ska börja jobba med. Man ska ha till exempel pommes frites i det här fallet hemmagjorda. Stegvis hela vägen och en halv matsked till pommes frites. Sätter man på sen och vidare instruktioner. Här är då själva funktionsmenyn. Kallar jag det för. Det är en sida och det tycker jag är lite klent. Säkerhetsanvisningar. 1, 2, 3. 4 sidor. Behövs det eller kan göras om? Jag tycker att det kan göras om. Okej. Okay. Om man nu ska göra ett exempel här nu. Utan att ha någon mat tillgänglig just nu. Som ska lagas. Vi sätter alltså på den standby-läge. Här är kontrollpanelen. Start och stopp-knapp här. Och påställning tills det bara är kockmössan och en klocka när man ska förklara hur den fungerar. Även temperatur och tid. Så säg nu, här har ni då alltså ett antal rätter man kan laga. Det kan vara fisk som är frusen och så vidare neråt. En kyckling här och ja, diverse annat färsk fisk till exempel. Och när det gäller pommes frites här så ska man efter ungefär halva tiden ta ut det här kärlet där man har maten, pommes fritesen. Och då ska om lite grann och sen tillbaka in igen. Det är för att man ska blanda, fritera så jämnt som möjligt. Så, ponera nu att vi vill laga mat. Så. Och vi trycker på, väljer pommes frites där. Ja, hur lång tid? Ja. Se att vi ska köra på lite tunnare pommes frites. 22-23 minuter. Temperaturen. Max temperatur är 200. Går ni i 5 steg om 5 grader till 180. Och sen en del här. Vill man nu så att den piper till. För att man ska skaka om. Så sätter man ner med klockan här vid. 5. 10, 15 och så vidare. Beroende på hur lång tid man vill att skaka om. Stå tills dess att man får skaka om. När man då är klar med allt det här. Ställt in temperatur. Tid. Så startar man upp allting. Jag stänger av igen. Så. Så. Vad saknar jag här? Ja. Tittar man på instruktionerna här. Så anser jag att man kunde indexerat det här. Och på andra sidan har lagt in förklarande text lite bättre. Eventuellt alternativ vad det är för olika typer av rätter och hur man kan hantera det. Ett slutligt omdöme om den här airfryern är att jag tycker det är jättebra att man har tillverkat en airfryer som använder betydligt mindre mängd olja. Om manualen, ja, nej, jag tycker inte den är speciellt bra. Och jag kan tillägga att Rodorön som har testat det där har gett en höga betyg. För funktionalitet och hur den tillagar mat.
Där hon har fått 8 eller 9 av 9. Vilket. Manualen däremot fick endast 3. Bensin tog hon olika och även andra fabrikörer. Se över det här. Ni har ett ansvar för att det ska kunna vara lätt att använda en produkt. Och till er som lyssnar och tittar på det här. Tack för idag och ha det jättegott. Hej!